Spelar man den låten på hög volym så blir det du och jag mot hyresvärden. Kvar återstår vårt allra sista bidrag, nummer 10, Nanne Grönvall och Håll om mig. Nanne firade i år 20-årsjubileum som artist. Förra gången jag påannonserade Nanne så sa jag i misstag att när hon skrattar så låter hon som en häst. Och det har jag lovat SVT att aldrig säga igen. Så Nanne låter alltså inte som en... Eller jo, det gör hon. Det är ju inte mitt fel. Men man kan också säga så här att man kan inte träffa Nanne utan att bli lite, lite kär i henne. För hon är ett stort klapprande hjärta. Och jag tror att hon lär få många, många gensvar på sin förfrågan om att komma och hålla om henne. Melodi nummer 10, Håll om mig. Text Ingela Pling Forsman och Nanne Grönvall. Musik Nanne Grönvall. Det där är min öl, släpp den. Jag står här tillsammans med kvällens sista tävlande. Får jag fråga, är det första gången du är med? Nej, det är 9:e året. 9:e? Hur mår du egentligen? Bra. Det här är första året för mig. Jag var på väg att sjukskriva mig redan i Göteborg. Det här är en uppvisning i total smaklöshet. Blir du inte förbannad när du ser det här? Nej, var du nog mer utav det förr, tycker jag. Jo, det finns ett gradskillnad i det helvetet. Men 6-7 år sedan såg jag en bild på en brud som såg ut som en korsning mellan Dracula och Dr. Spock, du vet, eller Mr. Spock. Så stod hon och skrek att hon var sinnessjuk. Tack så hemskt mycket för den upplysningen. Den kändes inte helt nödvändig kanske. Avundsjuk? Nej, tycker jag inte att du ska vara. Hon är någon knappast med i branschen längre. Låten heter Avundsjuk och jag kom 4. Ja, grattis. Vem kom 3 då? Han är bara läkten. Det fan är där ölen, sa jag. Det är min. Plats på scen för Nanne Grönvall!